Om jag nu vill göra ett eget inlägg, hur gör jag då? Man markerar den gruppen som man vill skicka inlägget till, trycker på New. Och här gäller det att du har fyllt i din e-mailadress och allting. Och här fyller jag i ämne och om jag vill en carbon copy-adress, om jag vill ha en kopia till min egen brevlåda till exempel. Och så skriver jag meddelandet här. Och sen trycker jag bara på sänd. Så kommer den upp i nyhetsgruppen. När ni skriver inlägg, tänk då på att det här kommer hundratusentals människor att kunna läsa. Så att det är viktigt att man väger sina ord väl innan man skickar. Annars så kan du få din brevlåda fylld med arga inlägg. Så följ gärna en nyhetsgrupp ett tag innan du postar ditt första inlägg i den.